Och det är Bangura som har Raja Laxo-roll för AIK. Han kastar långt nämligen. Hojfeldt har flyttat upp redan. Skarvas vidare och här dyker Pereira upp och det är 1-0 för AIK! Och det kom på en fast situation. AIK leder, Pereira i målskytt. Ja, på inkasten är tillåtna att använda som offensiva vapen. Fler och fler lag gör det. Nisse Johansson som är stark vinner duellen. Pereira som söker sig ut får därmed inte med sig någon. Försvarar ut i ryggen, omöjligt att komma åt honom. Och sen är avslutet hur elegant som helst och helt otagbart för Tommy Narini. GIF Sundsvall-målet.